Det här programmet sponsras av Polars. Säkerhet sedan 1976. Yxnerum Hotell, kurs- och konferenscenter. Hej och välkommen till TV-arken. Det här är Gunnar Berling. Jag heter Maria Kristensen. Och Gunnar, han är inne i ett samtal som heter Rakt på sak med honom. Och vi håller på att studera Efesebrevet. Och vi har kommit till kapitel 4. Och i vårt förra avsnitt så handlar det om att oavsett om vi förstår eller inte, så är inte vi bara kallade till att leva i Guds kärlek. Vi är faktiskt kallade till att bli lika Gud. Och då kommer vi fram till, men hur ska det gå till? Ja, och då är det klart att för att man ska likna Gud så måste man ju göra processen kort med synden. Mm. Och liksom världens liksom, vad ska jag säga, påverkan av ens liv. Och man får lägga undan en hel del saker som har funnits där mer eller mindre. Och allt eftersom man också håller sig i närheten av Herren, så blir man, så tenderar man, kan man säga, till att liksom att lägga bort mer och mer utav det som är mörker. Alltså man känner att det här hör inte hit, det passar inte, och så gör man upp med den synden och så ber man om förlåtelse för det, och så blir man renare i blodet, och så kan man få utrymme för mer utav Herrens härlighet och närvaro. Och jag känner liksom att det här är en sån hälsosam liksom påverkan som Herren har. När han älskar oss, så är det som att vi står inte ut med att såra honom, skulle jag kunna säga. Alltså det blir någonting som att bli outhärdligt. Att jag gör saker, eller att jag tänker saker, eller reagerar på saker, så att säga, på ett sätt som är synd eller mörker eller sådär. Det är outhärdligt eftersom det sårar honom. Och där så känner jag liksom att just hans, alltså kärleken från honom till mig är det som är den största motiveringen som jag känner kring att liksom leva ett annat liv. Annars så kan det vara liksom tveksamt om jag skulle liksom börja tänka mycket mer på mig själv och mina egna behov, så skulle jag liksom inte ge honom så mycket plats. Men nu i och med hans kärlek så kommer min vilja att ge honom plats, och att inte såra honom och inte stöta bort honom ur mitt liv, så att säga, att det tilltar. Så det här är liksom, när vi är med honom och har blivit nya människor och så här, och fått all denna fantastiska utrustning av helighet och rättfärdighet och så här, och likhet med Gud, så måste vi sätta igång och liksom rensa ut smörjan. Så lägg bort synden, så att säga. Och det här första, lägg bort, som kommer att säga, gäller den synden som är lögn, och tala sanning med varandra. Inte som, liksom, som sanningssägare, utan därför att vi är, vad ska jag säga, skydda varandra som lämmar, genom att vi talar om hur det är med saker och ting. Att vi inte för varandra ut bort ifrån ljuset, utan vi ska leva i ljuset med varandra. Så då behöver vi tala sanning, så på det sättet skyddar vi liksom vår gemenskap. Kan vi inte kroppen? Ta ett praktiskt exempel på det? Det här med att lägga bort lögn och tala sanning. Ja, alltså det finns ju många sådana där, vad ska jag säga, situationer då det finns en frestelse att just ta till lögnen. Och ibland är det så att vi tar till lögnen därför att vi tror att sanningen sårar folk. Och därför så ljuger vi för dem. Men jag brukar berätta liksom när jag undervisar om det här, så liksom brukar jag berätta om det, att jag hade liksom en vän som var alkoholist och som
liksom åkte in och ut ur det här liksom stupet. Och vid ett tillfälle så kom han och ringde på min dörr sent en kväll. Och det var den tiden jag var präst i Lutherska kyrkan. Och jag hade alltid liksom det här att kom när ni vill. Så jag, liksom, jag hade liksom så ideal. Och Gunnar så. Var präst och ungkar. Ja, och ungkar, just det. Och då kom när ni vill. Och så bodde de till, så började det hända så att folk gjorde det också. Och så att jag blev nästan liksom överpressad liksom på grund av det här att de kom när som helst också. Så att jag orkar inte riktigt med liksom den delen, så att det blev lite skygg liksom ett tag där innan, så att jag fick komma hem. Så fort jag tände, va, så det löjde bara 10 minuter, va, så kom folk och ringde på dörren. Så att det hände ju liksom till slut att jag gick in i min lägenhet, jag tände inte. Och jag smög omkring där och försökte liksom, och försökte klara de grejer som jag ville göra så här, utan att jag fick någon besök. Men, var det då han dök upp, alkisen? Va? Nej, alltså han dök upp när jag hade tänt och så. Då hade jag inte heller blivit skygg på det viset. men då dök han upp och ringde på dörren så här, och så sa han att jag sa, och jag skulle behöva lite pengar, sa han. Kan jag få låna lite pengar utav dig då, sa jag. Och jag märkte att han var ju lite påverkad då. Och då, ja, så ville jag inte säga liksom riktigt så här att utan jag sa jag har inga pengar, så. Hade jag liksom en liten fortsättning på meningen inom mig som jag inte sa, som jag vill ge dig. Alltså var det så, det var så var det var. Men i alla fall så det sa jag inte, utan jag sa bara jag har inga pengar. Och då sa han, vad är det att du säger det? Jag tänkte på en indianstam, sa han då. Jaha, sa jag. Ja, alltså du vet, de hade en föreställning liksom av att inne i hjärtat så satt en trekantig sten. Och varje gång som man ljög, sa han, så vred sig den stenen lite grann. Och sen när man har ljugit tillräckligt många gånger så fanns det inte mycket av trekanten kvar, utan den bara spann den, så att det gick inte att hejda lögnen, det bara liksom susa på sådär. Har du tyckt att det är ett problem? Ja, vilken manipulatör! Vilken man, vet du. Ja, och jag vet det. Alltså, jag tänkte så här, det var det värsta. Ja, jag ljög ju för honom, tänkte jag. Ja, så här, förlåt. Alltså, vad jag menar är det, att jag vill inte ge dig några pengar för att användas på det här sättet som du gör det nu. Då, så ja. Det får du inte. Så du får inga pengar fastän jag har dem. Ja. Jaha, ja, det kan jag förstå. Skulle jag kunna få låna din gitarr kanske? Sa då. Och då sa jag, svaret är nej. Ja, vi ses, sa han. Då bara så dröp han av. Och så. Ja. Ja. Så det var ju så. Men alltså det var ju... Han mejlade dig? Nej, han mejlade mig genom det där. Ja, ja. Så att, och det var bra. Stod fast. Ja. Så att jag kunde liksom få liksom säga att nej, han hjälpte inte honom att jag liksom ljög för honom. Det var inte någon hjälp för honom inte. Utan det var tvärtom. Jag fick en hjälp genom att han tillämpade det här med att liksom säga till mig att det var lögn. Men vet du, jag tror faktiskt att din gode vän hade en viss poäng. För lär man sig inte att leva i sanningen inom sig själv, sitt eget vittnesbörd. Mm. Mm. Och så blir man nog ganska rund i kanterna till slut. Ja, det blir man. Och blir politiskt korrekt. Och det ska vi inte bli. Nej. Nej, för jag har faktiskt jobbat i ett företag en gång där man gled en del på sanningen. Mm. Hoppas inte någon känner sig utpekad. Och jag var lite rädd för att bli korrumperad av saker och ting. Så jag avslutade min anställning där. Mm. För att jag vill faktiskt kunna leva i sanningen. Mm. Och inte bli så här... Jag är vaksam över det där. Mm. Men det är också så här att man får vara vaksam så att man liksom på något sätt är sann mot sig själv. Mm. Just det. Det är ju lite svårt när man inte riktigt har en bra distans.
Men för man har ju mycket förståelse liksom för sig själv. Det är liksom, och man kan förklara saker och ting väldigt, vad man tänkte eller vad man tyckte. Sådär. Så att det liksom kan se ut som om lögn skulle kunna vara motiverat. Men lögn är ju inte det alltid. Utan man får se till att liksom, eller man, inte alltid, jag menar aldrig det. Utan det är bara det att man vill ju ibland skydda människor från den sanningen som de inte tål. Och för att då och då så säger människor, till mig kan du säga sanningen, säger de till mig då. Och jag tror dem inte. Så jag gör inte det. Men därifrån att jag ljuger är liksom ett annat steg. Mm. Men jag menar att kan jag vara ärlig om dig? Det tror jag att de flesta inte liksom tycker är trevligt. Och det är också riskabelt för mig själv också, därför att jag kan säga det, vad vet jag om den sanningen egentligen? Alltså jag kan veta en bit, en sida utav den eller sådär. Men att hålla på att säga sanningar till folk, det är sällan något riktigt, riktigt bra. Och så att säga, får ingen bra effekt, utan man sårar dem i allmänhet eller man visar att man inte känner till hur deras livssituation är eller hur förhållandet är som man kommenterar, utan man bara vet en liten bit av det och gör sig till domare över dem. Det är också någonting som man behöver passa sig för, så att jag känner att man ska bli inbjuden. Och om man ska bedöma om det är liksom, är det här en sann sak eller om det är bara någon som vill visa att den är liksom är modig och våga säga, säg vad du vill till mig, jag tar emot det liksom, och på ett konstruktivt sätt. Ja, det låter som någon förlegad företagskultur, men Gunnar, ja. Vet jag, jag tänker sanningen. Mm. Alltså, på något sätt så måste vi titta på vad syftet är. Jo, vi är varandras lemmar. Mm. Hur ska jag kunna lita på dig om inte du är sann mot mig och sann mot dig själv? Mm. Och hur ska jag kunna lita på dig om inte du är sann mot dig själv eller sann mot sig själv? Det är på något sätt att leva liksom avskalat. Jag tror det fanns någon sån här brödraskap, inte muslims, utan Plymouth-bröderna. De hade liksom också att de skulle leva liksom i ljuset och i sanningen mot varandra. Och ja, allt vårt tal ska vara ja och nej är nej och allt däremellan gör ont, brukar jag säga. Men det är av ondo. Så på något sätt, att låta sanningens ande råda. Ja, alltså det här är en mycket liksom, svår sak egentligen. Men om man skulle ta och liksom, dra ner den lite grann till det här minimala, att man liksom inte bara tvärt ljuger för någon för att man tror att det bara är bra för en. Eller att det är bra för mig, ja, att jag ljuger för att jag liksom slipper vi få en konflikt om det här nu då. Man kan ju välja, man tänker så här, vill jag liksom ha den här konflikten eller den här skillnaden i åsikt och inställning eller bedömning av en situation, vill jag att den ska komma i dagen? Eller vill jag liksom att den kan gott vara lite dold, för att det liksom, vi kommer ingenstans med den, i alla fall inte just nu då kan man säga. Men att ljuga om det är inte riktigt bra, men tiga om det kan vara en annan variant som gör att man ändå inte liksom drar upp konflikten eller drar upp skillnaderna som inte liksom gagnar någon just nu då. Men det kan man komma tillbaka till ett senare fall. Men alltså det är väldigt balansgång, för att de här som hade sån här med sanningskrav och sånt här, det hade man också i den här rörelsen, jag kom på det strax. Alltså man hade på 50-60-talet, ja. Så var det en rörelse om absoluta sanning, absolut kärlek, absolut liksom olika sådana här absoluter som man skulle leva efter. Och då öppnade man för att det kunde alla, oavsett vilka religioner man tillhörde, så kunde man liksom på något sätt vara det här. Och det gjorde ju så småningom att det här blev en sån soppa, så det gick ju under, det blev ingenting mer.
Men det var från början så tänkt att, liksom att det skulle vara, liksom, vara riktat till kristna, men så började man sen bli liksom, först liksom ekumenisk, och då blev det lite maligare med en gång. Och sen så blev det liksom mellan olika religioner också, och då blev det ändå värre. Och det punkterade jag, hela rörelsen. Men det där med att sanningen då... De tog ju den där absolut sanning, och då ville de säga precis det som de hade på hjärtat och vad de hade tyckt. Och bland studenterna då som gick på universitetet där, som de hade så gick de då på sina lärare och talade om vad de tyckte om dem. Alltså ärligt sagt då, sanningen som de tyckte om. Och många blev ju förtvivlade. De trodde ju att de var populära och uppskattade. Men de hade tyckt allt väldigt elakt om dem då. Och då ville de det, bekänna det. Och så skulle de tala om att det var så, för att de skulle vara sanna. Men det var liksom en sån där självisk upplevelsegrej. Jag ska vara sann och jag ska vara äkta. Hur det går för dig när jag säger vad jag egentligen tycker och så här. Det struntar jag i. Bara jag känner mig sann och äkta. Ja, det är så det blev en otäck sort. Och många blev väldigt sårade och mycket okränkta och så där. Så att det var, jag tror inte det var en sån lyckad grej. Men det här att söka en gemenskap med varandra och bygga nära relationer och trygga relationer, det fordrar ju att man är liksom i viss mån liksom sann när man pratar med varandra. Ja, inte så att man går omkring och en sanning säger och ska bedöma varenda kotte, utan det är att man liksom är ärlig när det gäller sådana frågor som man behöver lösa tillsammans och hur man ser på det. Så att man inte liksom kommer med, man kan ju inte liksom komma nära vänner och samtidigt ha liksom ljugit om det mesta, både om ens liv och ens värderingar och ens synsätt och så. Ja, det handlar om trovärdighet. Ja. Och det här, alltså att vara sann, alltså sanning är ju inte positivt bara så när vem som helst säger det. Utan man kan ju känna till sin egen svaghet, men man kan ju också känna liksom att har man några vänner så kan man ju också uppleva att man uppskattar om de är lite barmhärtiga mot en. Ja, men nu tänker jag vara jätteprivat. När jag var tonåring, då ljög jag ganska mycket och jag hittade på saker. Mm. Och till slut så blev jag ju frälst, och så kom Guds ande i kapp mig. Och Guds ande började konfrontera med mig, inuti mig. Ja. Alltså konfrontera mitt sätt att överdriva och krydda och salta och sådana saker. Och så hade jag en väninna som jag tyckte väldigt mycket om. Och så gick jag till henne och så tänkte jag måste säga som det är. Så jag kallade henne vid namn och så sa jag vill tala om för dig att jag har ljugit om väldigt många saker. Och överdrivit om väldigt mycket. Och då tittade hon på mig, hon var också nyfrälst. Men Maria, det har jag vetat hela tiden. Men jag älskar dig ändå. Behöver jag säga en sak till dig? Min gymnasiekompis, hon är fortfarande min vän. Och vår vänskap firar 44 år. Men den började med att jag var sann. Och hon mötte mig i kärlek. Ja, just det. Ja, så är det. Det är en solskenshistoria. Ja, sen har jag fått jobba med det här resten av livet. Ja, just det. Men vänskapen med den här kvinnan som nu är... Alltså, ja. Den består. Vi hade bara kontakt häromdagen i någonting. Mm. Och jag bara känner, liksom, spelar ingen roll. Liksom, vi har samma kärlek till varandra. Mm. Den är så slitstark på något sätt. Mm. Ja, men det låter verkligen fint alltså. Ja, och det är en jättefin vän jag har. Ska vi se gå vidare här? Vi hinner det, Gunnar. Vi har 8 minuter på oss. Ja. Det hinner man mycket på. Ja, det kan man tro. Men det här med liksom att den kan säga att vårt mål är att bygga en gemenskap i en kropp som ska fungera för Jesus. Va? Ja, just det. Det gör ju det att sådana typer av liksom inslag som lögn eller andra saker som är synder, va? Att de skadar det här bygget som vi ska hålla på med. Och det skadar alltså Jesus också genom det. Och det gör ju det att man kan tänka sig, vad ska vi ta itu med? Ja, vi ska ta itu med sådana saker som gör att den här kroppen kan inte liksom förenas. Det som jag håller på med, som inte gör att det inte kan förlera, det måste jag göra upp.
Alltså jag tänker ibland på sanningen. Det kan hända att den första och främsta sanningen ska vara just den här som du säger. Liksom att om jag ljuger för att jag ska komma en bättre dag eller bli intressantare eller någonting i den här stilen, då bör jag göra upp med det. Alltså mitt uppdrag är inte att, liksom, att hålla på liksom rätta till dig, utan rätta till mig är mitt uppdrag. Och så länge som jag håller det på det planet tror jag att det är gångbart, att jag klarar av det att rätta till utan att det blir så dåligt av det. Men om jag ska börja liksom döma andra, då är jag ute i någonting som jag förmodligen inte kommer klara av, och barmhärtigheten är som bortblåst. Alltså, så att när vi, jag tänker ofta på liksom det här med att den ömsesidiga liksom viljan att stå till Herrens förfogande och vara det som han behöver i den här världen, om det får vara den övergripande målsättningen, så kommer jag kunna veta vad det är jag ska ta itu med och vad jag kan låta bli att göra offentligt. Jag kommer ta itu med det, men jag behöver inte göra det till någon offentlig sak. Och så att det är samma sak, grips ni av vrede så synda inte. Och det är ju en del som liksom tycker att det är härligt, därför att nu kan jag ju alltså gripas av vrede då, men utan att synda då. Och det tror jag liksom är en ganska stor inbildning. Alltså, jag tänker att, liksom att det här med vrede, alltså, då man säger, det finns ju helig vrede, säger någon som vill absolut liksom hålla fast vid vreden. Jag ska säga, ja. Alltså, det finns ju naturligtvis en avsky för synden. Men vrede i den här bemärkelsen, liksom att man liksom exploderar liksom och så där, det tror jag liksom är en urspårning snarare än liksom en någon slags helighet i det, utan man kan ju bli upprörd över en sak, men man måste kunna behärska sig så att inte ens reaktion kommer att göra saken värre. Att det inte går att liksom inte att lösa en konflikt som liksom uppkommer, det står ju som ett råd här. Låt inte solen gå ner över vreden, det vill säga liksom, gå inte ifrån varandra utan att ha rätt ut saken. Alltså, jag tycker det finns en viss gradskillnad på att bli arg eller bli liksom, det här är inte bra. Mm. Och sen är det någon vrede, det är ju någonting helt okontrollerbart. Ja, det är nog våldsamt liksom, ja, kan man säga. Och jag tänker mig att Gud har gett oss förmåga att kunna liksom reagera och säga, det här är inte bra, det här gör mig upprörd. Ja. För att det är en drivkraft, det är på något sätt en kraft till förändring. Ja, och det tror jag också med något annat. Det betyder, alltså, det här betyder ju inte att man inte ska reagera på det som är dåligt. Det här är som en galenskap, om vi säger så. Ja, att bli våldsam. Ja. Men det är för att som man hänvisar till att den här vreden skulle kunna vara helig. Jag undrar det. Alltså, jag tror att det liksom att den här typen av obehärskade liksom grej som det uttrycks här, är det ju grips ni av vrede. Då betyder det att det är någonting som griper en som gör att det blir en obehärskad liksom yttring utav sin argsinthet, om vi säger så här, som inte söker rätta till det. Det känns inte som man är, det är inte det som är målsättningen, utan man vill attackera liksom den andra som är orsaken till det här, den här vredeutbrottet som man får. Och då tror jag man kommer in på området synda. Ja, nu är vi ju mitt i en tid som kallas skjutningar. Då kan vi säga att man grips av vrede. Det är inte skjutningar, det är avrättningar. Ja. Och jag tänker på det liksom, att det är liksom, vi håller på att dra på oss en riktig blodskam, en liksom blodskuld i det här landet. Jag funderar jättemycket över det där. Mm. Men det finns en väg, och den finns i frälsningen. Ja, alltså, även för det här. Det här, alltså, att vad säger, det här är ju liksom ett, att om det uppstår sådana där liksom kolossal vrede, som man kunde säga, vad vi riskerar är vår gemenskap. Ja. Alltså, om vi inte tar det här nu, så kommer vi inte prata med varandra mer, eller alltså vi säger upp gemenskapen. Då motverkar det här liksom själva bygget av Kristi kropp.
och liksom möjligheter för de troende att kunna vara ha gemenskap med varandra och klara av liksom skillnader och vad ska jag säga, problem som uppstår på vägen i relationerna. För vi är ju inte likadana, utan vi måste ju lära oss att leva med folk som inte ser saker och ting riktigt som vi gör det. Och det betyder inte att inte vi hör ihop i Kristi kropp. Det kanske inte betyder alltså att just vi samarbetar i viss bestämda frågor, utan det är som vi kan fungera ihop ändå och stanna kvar i kroppen, om vi säger, fastän det här inte är fallet, därför att vi har inte riktigt samma uppgifter och är inte på riktigt på samma plats heller. Så att jag känner liksom att den här med liksom att trasa sönder någonting, liksom som vi ser här i fortsättningen, va, i nästa vers, va, så står det ju det, och ge inte djävulen något tillfälle. Det vill säga den här typen av obehärskad vrede som söndrar kroppen kanske, den är liksom en plan som djävulen håller på och för i verket. Och är inte någonting som där vi bara tar, där vi reagerar på orättfärdighet och ondska och mörker och så. Som vi blir upprörda över, eller övergrepp eller våld eller sådär. Det är en annan sak, tror jag. Så att man ska se att det finns liksom en ting som har att göra med att från Guds sida liksom vara känsliga för att liksom genomskåda att här är synd, och orättfärdighet på gång. Medan från djävulens sida, liksom här är egentligen från hans sida är det på gång söndring och liksom och nedbrytning av relationerna och split och sånt där. Och det fortsatta synder av den ena efter den andra följer på det här. Och det är hans gärning. Vi ska inte ge honom något tillfälle. Men vi ska se till att vi är liksom ändå vaksamma över synden. Tyvärr så måste vi sätta punkt här nu, Gunnar. Alltså, nu tycker jag att det här börjar bli riktigt intressant. Vi ska inte leva fel så vi förstör Guds gemenskap. Nej. Och trasar sönder den spegelbild av vem han är. Nej. Och du som sitter där ute, ta nu en liten stund och rannsaka dig själv. Är det någonting du behöver göra upp i ditt liv? Finns det något spricka i ditt liv? Gå till Jesus. Hans blod renar dig från all orättfärdighet. Gud välsigne dig.